Hej kära tittare! I förra avsnittet så flyttade Björn in i verkstaden och Björn har precis börjat jobba med sin bil. Björn har börjat med att göra i ordning sina gamla fälgar. Efter en ordentlig tvätt konstaterade Björn att det inte var värt att putsa upp fälgarna. Fälgarna var i så pass dåligt skick att det var lika bra att ge dem ett nytt ytskikt. Då bilen ändå ska vara patinerad så duger det gott och väl med kromfärg. Björn valde alltså en matt kromnyans som man enkelt lägger med sprayburk efter lite underarbete. Precis som jag jobbar Björn för att få färdigt sin bil till Custom Motor Show. Men hur går det för mig egentligen? Vad är det egentligen jag sysslar med? Det ska ni få reda på nu. Mer om Björns Dodge A100 i nästa avsnitt. Nu har jag precis som i alla TV-produktioner förberett lite. Och vi har i alla fall pratat om att vi ska blocka upp fjädring. Och det gör man för att geometrit ska bli rätt på bladfjädringen. För att få full funktion på en bladfjäder så ska den helst ha nedförsbacke och inte gå på fel håll, för den inte är härdad på det sättet. Och då kan man blocka upp axeln på fjäderpaketet. Så får den lite funktion kvar. Vi behåller stabiliteten, du får upp axeln närmare mot golvet och ja, helt enkelt det blir bättre liksom. Jag har förberett de här blocken då, som ni kan se här. Tanken är väldigt basic enkel, så man lägger alltså upp de här på bladpaketet. De är ju rätt långa. Jag har gjort det för att sprida ut kraften för att hjälpa till och stärka de här för att de inte ska smälla av. Man kan bygga det här med ett fyrlängdssystem och sånt där, alltså fyra länkpunkter som är justerbara med vantskruvar. Men det här är betydligt mycket enklare. Du sparar pengar. Och du kan bygga av skrot du har i garaget, precis som vi gör nu. Anledningen till att de här blocken är färdiga var för jag byggde dem till min Lincoln. Jag trodde att jag blockade för mycket på den när jag gjorde de här. Men det visade sig sen när jag var färdig, jag hade blockat klart och svetsat lager på lager på lager, så var uppe i den här höjden i alla fall, 12,5 cm. Så det bevisar nu att det är så mycket man behöver blocka om man vill få ner bilen så den ligger på ramen. Här har vi dem, färdiga. Så det blir två. Så man får väl vara glad för det helt enkelt. Det blir skitbra. Då kan vi använda dem denna gången istället. Så, då har jag varit och fixat U-bultar. Normalt sett så hade jag ju beställt dem såklart, men nu är det väldigt mycket utgifter på kort tid, så jag valde faktiskt att tillverka dem själv. U-bultar tillverkar man väldigt enkelt själv genom att köpa vanliga M12-gängstavar helt enkelt. Och på det viset så kan man helt enkelt forma genom att glögga dem själv. Här har vi originalen. Ni ser dem här. Och ja, som jag sa då, ska vi köpa de här längre för att de ska passa med våra nya sänkblock då vi ska montera, som är ja, helt enkelt 12,5 cm längre än vad de här är. Så närmar vi oss nästan 2000 kronor för fyra stycken sådana. Och jag kände, det är inte värt just nu. Vi har lite för mycket utgifter, mycket att göra innan mässan. Så vi håller ner kostnaderna, försöker tillverka dem själva. Och då kan det se ut så här. Då har jag gjort dem här. Så har vi dem där. Ja, det är inga konstigheter egentligen. Ja, ni ser, de kan bli lite missformade, men det viktiga egentligen här är att ni ser längden på dem, ni ser att de är runda, vilket gör att bakaxeln helt enkelt ligger still och inte kan röra sig här. Jag har använt ett 3-tumsrör, för bakaxeln är 3-tum. Så jag har böjt de här kring en 3-tumsaxel helt enkelt då. För att få det så nära original som möjligt då i formen, för det ska ligga still. Kvalitetsmässigt ska det vara samma stålkvalitet, så ja, de är inte ens härdade de där tydligen. Vilket gör att det krävs inget mer avancerat egentligen. Då undrar ni såklart, ska man slipa ner de här? Och visst, självklart kan man göra det, men varför ska man göra det när de inte syns? Lägger massa onödig energi på det. Det är inget jävla sem att bygga det här. Så vi smäcker dit de här, ser de sitter. Sitter de bra där så kapar vi till längderna och så får de sitta kvar som de är. För det viktiga är att de fyller sin funktion. Det jag inte fick med för telefonen fuckade ur var ju då att det kan vara bra att när man kapar i fjädrar att sätta en tving i. Speciellt i bladpaket, för det kan
det kan smälla till och så slår det rätt ner i bänken. Har du otur så har du en arm eller ett par fingrar i vägen. Så dit med en tving innan. Och hur vet vi det? Jo, förmodligen för det small i marken på andra sidan. Annars hade vi inte kunnat ta reda på det. Så, nu kan vi ta ner bladpaketet. Så. Som jag sa på andra sidan tycker jag 3 blad är lagom. Men man måste testas fram. Var inte korkad bara. Jag var där när jag höll på med Lincoln och gjorde exakt samma sak. Felet jag gjorde då var att jag hade bilen på pallbocka. Och vad händer då? När man håller på och hissar axeln och sånt där. Det blir ju att tyngdpunkten från motorn blir fel. Så då kan man stå här och tippa och tro att fan, det blir aldrig lägre. Så står du och kapar av blad efter blad. Det händer inte jävla skit. Men egentligen är det ju att det blir som en gungbräda med motvikt fram. Så bilen liksom vill ju inte gå ner. Det är alltså inte vikten, hamnar inte på fjädrarna. Utan motorn fram blir tyngre och då reser sig baken på bilen. När den står på pallbocka. Så har du i åtanke, sätt en domkraft under motorbalken. Man är 2 när man gör det här. Så vi trär in en sån. Så här någonting. Det första man då tänker sig är ju såklart att det slår igenom genomslagsgummorna. Men de är inte på plats, så vi har faktiskt 5 cm kvar till dem. Vi tittar lite här borta. Ta det i kardantunneln. Nej, det gör det inte, men däremot ser vi att det är väldigt trångt, så vi måste höja den. Något de har påbörjat tidigare. Det ligger inte emot här heller. Vad ligger då emot? Jo! Vi måste bygga om golvet på bilen. Slutväxeln tar i golvet på bilen. Ja, då var sänkblocken på plats. Nu tänker jag då att den kanske kommer synas här, och det är mycket möjligt. Men vi ska försöka designa om någon lite sen. Där är bara provmontering, se så allt lirar och för att se om höjderna stämmer. Sen kommer vi kunna finkapa till dem så det blir snyggare. Det jag också ser är att vi fortfarande har någorlunda okej geometri på bladfjädringen, som vi ska vara ganska nöjda med. Det kommer ju då när man luftar ur den helt och lägger ner på asfalten, kommer de ju gå på fel håll. Men vi har betydligt minskat den. Ni kan tänka er själva om den här höjden inte hade funnits, utan då hade ju bladfjädringen i det här läget hängt där uppe. Och det vill vi ju inte. Men ja, allt är stabilt som fan och sitter ihop. Så nu ska vi se hur lågt det blir här. För bärigheten i bladfjädringen är ju som sagt borta nu. Och nu förstår jag att ni undrar hur fan ska jag montera sina luftbälgar här på den här byggnationen. Men det är väldigt enkelt. Jag har byggt hyllplan. Eller profiler så här som vi ska förstärka under sen. Som vi helt enkelt, nu är det lite saker i vägen här. Jag tänkte se visa ungefär. Man typ svetsar fast dem så här i alla fall. Och så står bälgen där på helt enkelt. Var det passar bra, det ska linea upp med ramen. Vi får se lite hur vi gör. Just här nu ser jag att det inte kommer göra det perfekt. Så jag måste tänka om lite. Jag har nu gjort så att jag har sågat ur innerskärmarna. Och det beror ju då på att... ja, ni ser ju. Lite plåt översågat. Det beror på att de här fälgarna har alldeles för lågt ET. ET är alltså inpressningsdjup. Vilket gör att de kommer väldigt långt ut. Jag har hållit på med stansbilar förr i tiden, så jag gillar ju sånt här. Jag vill att det ska följa karossens linjer, fitmentet på hjulen. Som ni ser där så löper det, ja, det ligger nästan an på några ställen. Så vi har lite mer att modla med där. Men jag tycker fortfarande att bilen är alldeles för hög. Och fram så är det inget att diskutera, för där har vi inte ens börjat bygga än. Men bak börjar ju skvallra om slutresultatet lite i alla fall. Så det vi ska göra idag är att vi ska... ja, jag kan börja med att visa. Här ser ni då länkarmarna. Jag har nog redan tagit lite klipp på dem. Men här är mina bälgfästen då, som man monterar på bladfjädringen. Att vi inte har ett fyrlänkssystem, utan vi återanvänder bladfjädringen som fyrlänk. Sen ska vi idag då göra något som kallas för C-notch. Och då ska vi använda de här bitarna, som vi helt enkelt fäller ur ramen. Om ni tänker er bakaxeln, så höjer vi upp lite, monterar i dem, och så förstärker vi med förstärkningsplattor på sidorna för ramen inte ska gå av. Vi vill ju inte att denna bilen ska se ut som en
rövknäckt Impala. Även om det finns folk som tycker det är fint. För att ge ett verkligt perspektiv. Nu ser ni centrumet på axeln därvid. Jag vill att centrumet ska stanna där uppe. Det ska alltså försvinna in under skärmen. Och då blir alltså avståndet från tröskelkanten till däckets undersida mer parallellt. Så det är meningen med det. Därför gör vi så här. Och då kan man fråga sig varför vi måste göra det här med försiktighet. Och det svaret ska jag visa er här. Här har vi en originalram. Motorn sitter fram. Ni ser ramen följa här och det löper över bakaxeln som sitter där med bladfjädring upp dit. Det går att göra en C-notch genom att lyfta av karossen och byta ut materialet. Man sågar ut på mitten på ramen och så svetsar man dit ett C ovanpå. Det kan inte vi göra i detta fallet för att bilen sitter just nu ihop då. Så då gör vi så här. Därför är det så känsligt och det gäller att vara försiktig. Ni ser motorn här fram, ni ser ramen och här då ser ni ett C jag satt dit. Vi sågar alltså bort material i ramen, vilket gör att vi har en försvagad punkt ungefär där vid. Som där kan ju då alltså bilen gå av eller böjas helt enkelt och då får man ju då som en sån här, ja, vad ska man säga, en Impala med rövhäng som man ser ut på cruisingen ibland. I alla fall, vi gör alltså ett C, vi sätter i metallbit i en målare och sen får vi förstärka sidorna med metall då för att minska risken för att den kan knäckas här vid. För det som händer annars är ju att bilen tappar sina linjer. Och hur kul är det liksom? Ni ser här, det är fina löpande linjer som löper jämst med karossen. Hur skulle det vara om de löpte så här och sen bara hamnar de här liksom lyftlinjerna här nere böjda ner mot marken? Det vill vi inte. Och vad vinner vi då på det här? Jo, vi vill ju kunna lägga ner bilen så lågt som möjligt på backen. Original så stannar axeln där vid. Med C-notch stannar axeln där, men det kan vi inte för ramen sitter, eller karossen sitter på ramen just nu. Så vi gör en C-notch på det här viset. Men på samma vis så vinner vi lite plats. Bilen blir alltså lägre. Vi förlänger slaglängden mot ramen. Vi möjliggör alltså mer sänkning på fordonet. Sen finns det en liten viktig detalj till. Är det bara att sänka bilen hur som helst utan att det påverkar din drivlina? Svar nej. Varför? Jo, om vi tittar här har vi då motor, ramen här och kickappen då för själva bakaxeln. Här har vi då växellådan och vi har kardanen och bakaxeln där vid då. Vad händer då när man sänker en bil? Jo, den går ju inte bara rätt upp. Det är inte bara sänka för då måste det höja sig här borta med och det gör det inte. Då tittar vi på den här. En sån här har ni sett i matteboken säkert. En gradskiva kan vi kalla det. En gradvinkel, en spetsvinkel. Det som händer är att när man helt enkelt sänker axeln så den kommer högre upp mot ramen, det är då att den inte längre följer sin ordinarie linje utan den vandrar ju framåt för den har ju en fast punkt där borta. Så sitter den fast där borta och ska uppåt så kommer den automatiskt gå längre fram. Det betyder då att vad händer här med längden här om vi fortfarande har den fastsatt? Det som händer då är alltså att avståndet ändras beroende på vi har den fastsatt där, vi har den fastsatt där. Men om vi drar den uppåt, då behöver vi alltså en längre kardan för att nå dit då. Då behöver vi gå ända dit. Och hur löser man det då? Jo, då är det ju faktiskt läge för en teleskopisk kardan. Och ja, det var ju något vi pratade lite om på Cadillacen. Jag ska väl återkomma där. Men nu tar vi Forden för det är den vi jobbar på just nu. Vi behöver alltså ha en ställbar kardan. Alltså den här måste vara ställbar. Så det är ett nytt problem vi måste ta tag i det här läget. För annars finns det ju risk att vi rycker ut packboxarna. Och det är något som redan är dåligt på den här bilen för att de inte har gjort det här tidigare. Det har varit ganska stora rörelser i fjädringen. Hur tar man då reda på om det rör sig för mycket? Jo, du lossar infästningspunkterna här nere, alltså de under i bladfjädringen. Och så hissar du axeln med domkraft. Då ser du helt plötsligt hur innan kanske du hade velat att den skulle vara här vid. Men helt plötsligt, för här sitter genomslagsgummit. Men helt plötsligt när du hissar nu så hamnar axeln här borta. Då har du alltså hittat felet. Du vill ju ha tillbaka den hit. Därmed behöver du en längre kardan för det ska gå. Och en längre kardan kanske inte funkar i det här läget. Så det blir alltså en teleskopisk som är enda möjligheten här. Så där har du svar på det. Lätt sätt att testa. Hissa axeln utan fastsättning så ser du var den landar. Landar den på ordinarie platsen, alltså där gamla genomslaget ligger, då är det inget problem. Men gör den inte det, då är det dags att vidta åtgärden.
vi två stycken halvor. Och jag har lite material kvar till två bälfästen. Och det gick hur fort som helst. Ja, det finns ju en liten rolig gadget här. Det här är ett sponsrat inlägg, men jag tycker ändå det är lite kul och viktigt att vi lyfter det här vad grejen är till för. Ser ni de här stödhjulen? Jag ser om jag kan få fokus med näsan här. Så ja. Det är det första man typ kastar när man packar upp en sån här låda. Stödhjul, för det tänker vem som helst. Jag vill ingen tönt eller? Behöver ingen jävla hjul, jag kan väl köra själv. Ja, det kan du säkert göra. Men när du ska köra jäkligt långa sträckor och vill det så bli rakt och snyggt, och du inte vill ha så mycket skägg runt, och så lite efterarbete som möjligt, då är de här hjulen jättebra att anlägga mot en stödyta. Typ som i det här fallet den här hyllsektionen jag lagt på då, som ett T, eller i ett annat fall då helst en L-profil. Då är de skitbra, för då är det bara att anlägga dem mot kanten och så bara rullar du fram och tillbaka tills det går igenom, eller med rätt inställning så är det bara att köra rakt fram hela tiden. Det tar en stund innan du får en perfekt inställning, för godset kan vara olika tjockt på olika ställen. Speciellt här har jag ju skurit exakt i originalsömmen. Det finns ju sömfria rör, men detta var med söm, så jag valde att skära precis på det stället. Får inte få den mitt i. Ja, det har ingen större betydelse, men när det är en kardantunnel så stänker det upp lite fukt och sånt, och då kan det vara tråkigt att ha en skarv i röret där det kan hänga kondens då och börja rosta. Så därför valde jag att göra så. Men jävligt nöjd faktiskt. Jag har faktiskt pajat, du ser ju, jag har två Parkside här. Den där är Björns och den är min. Jag ställde inte in mig rätt, varför jag fick för mig att jag skulle skära i de här balkarna här. Det är faktiskt hela en centimeter tjockt i materialet. Det gick faktiskt, men jag hade inte lärt mig ställa in den ordentligt, så det gick ju bara säkring efter säkring. Så jag blev aldrig färdig med det, och jag eldade upp mitt handtag. Så det är tur att Björn hade den i reserv här. Men man lär sig med tiden arbeta även med de lite svagare verktygen. Det är inget fel på de här, utan de funkar faktiskt bra. Så snabb lösning för att spara lite pengar är att hämta en sån, för de är värda varenda jävla krona alltså. Så, då har vi punktat fast bälgfästena i ramen. Alltså det är skitsvårt att visa här, men där ser ni när de sitter kopparna, och så ska de träffa de undre fästena så. Och så är skuret ut då för man ska komma åt övre bultarna till bälgen då. Och så är det likadant här. Ser om vi kan få lite bättre ljus här. Det är så jäkla mörkt här under. Ja, här ser ni i alla fall. Så sitter de i ramen. Och så får vi förstärka upp med svets runt sen. Så de blir stabila. Och vi har ungefär 5 cm anläggning här. Och vi har 10 där bak ungefär. Så det är... det blir ordentligt blir det. Det kommer bli stabilt här. Det känns bra. Och jag har även flippat axeln 2,5 cm här. För annars blir ju metrit på slutväxeln fel. Så vi har tippat fram den lite för... När bilen ligger nedsänkt läge ska slutväxeln peka ungefär som den gör original i alla fall. Så, då var bälgen på plats, och vi har såklart använt oss av en airlift-bälg som kommer från Street Trends, vår samarbetspartner såklart. Vi använder oss av Street Trends på grund av att han har så sjukt bra service, och det är snabba svar om man har frågor, och man vet att delarna är nära till hands, så... Ja, det är en väldigt god anledning till att vi samarbetar med just Street Trends. Sen är han ju jävligt trevlig också, vilket inte är ett minus på den sidan. Det ska vara kul att handla grejer. Så är det. Men här kan ni nu se då hur bälgen sitter. Airlift-bälgen sitter väldigt bra här. Det är en 2500 bälg. Vi körde 2600 på min Lincoln, men vi har gått ner här lite nu. För en lite lättare bil. Ungefär ett ton mindre väger den väl, eller någonting. Men det ser bra ut att göra. Den får plats i sidled och allting, så det... Ja, men det ser just ut det här. Så det vi gör nu är att kolla hur geometriet rör sig.
Och ni ser Sinatchen där uppe med. Vi ska boxa ramen där uppe samma. Vi ska kolla hur det rör sig så vi vet om vi kan ha fästena så här den vinkeln. Sen ska det helbrännas då, med meningen. Men ja, där har ni en bit på vägen hur det kommer gå där. Men vi ska ju inte köra airlift på den här bilen, utan vi bara har använt airlift-bälgarna. Vi ska köra ett annat styrsystem, men det tittar vi närmare på i ett kommande avsnitt. Och vi tittar här och det ser väldigt bra ut. Det är här vi ser lite att det tar i ramen här. Men det är inget allvarligt, för det är inget vast som skär i där, utan det är väldigt mjukt och det är exakt samma höjd som det är på bälgfästet. Så det är väl ett ganska normalt ganska normal anläggning, så det är ingen fara. Det viktiga är att det inte finns några vassa skärande punkter som skär i bälgen. Och så här kör man inte bilen, utan nu står den nästan helt urluftad bilen. Bälgen blir alltså 7,5 cm när bilen är urluftad. Det kan vara bra att veta när man bygger luft, för man måste ju räkna ut det där hur högt upp fästena sitter på ramen och så vidare. Så man placerar dem rätt i förhållande till viloläget där bilen är helt urluftad. För i de här bälgarna så sitter en fjäder, tror jag. Och det är den det ska lira med liksom. Men här ser ni hur jag tänkt i alla fall. Och ni ser här att det linar jävligt snyggt här. Alltså den här linjen i övre fästet till undre fästet. Och så är det likadant. Så är det likadant här vid. Det ser också sjukt bra ut. Så ja, nej, men det känns ju schysst det här.